Ja, nu har vi hamnat på landet. På riktigt. Vi har hittat en ställplats som heter Forellenhof Reuss. Den finns inte i den vanliga ställplatsappen, men jag tror att den fanns i Park for Night-appen. Och jag hade även fått tips om den. Den ligger ganska lantligt. Hit åker man för att ta det lugnt. Ja, det är vad som finns. Ja. Det är här. Och det har vi gjort i över helgen från fredag till imorgon. Till imorgon måndag då. Och de har tvättmaskin här, så det var en anledning till att vi åkte hit. Så vi har fått tvättat lite kläder igen, sista gången vi behöver det på den här resan. Som sagt, det finns inte så jäkla mycket att göra här, men vi tänkte ta med er på en liten runda och visa hur det ser ut i alla fall. Det är, kan det vara värt. Väldigt trevlig ställplats är det. Det är det. Så ja, man kommer härifrån och när man närmar sig så för skyltningen. Ska jag tipsa om. GPSen ville ha oss in på några riktiga småvägar. Det fanns valmöjligheter. Och ja, det finns tre terrasser med ställplatser. Det är utmärkta platser. Och mittenraden är för de som står utan el. Sen finns det en yta längst ner där. Den har det varit... Den går att boka och där har det varit kalas i helgen om man säger så. Det har inte stört oss jättemycket dock. Och man behöver köra hela vägen bort och vända. Och för det är enkelriktat längs med husbilarna. Och efter att man har parkerat så ska man gå ner och skriva in sig i gästboken om de inte har öppet. Fast det är bara från 8 till 9:30 på morgonen som de är bemannade. Husbilen som står här står och tömmer och fyller nu. Sen var det ju så roligt att när jag hade parkerat här så la jag ut en liten film på Insta Stories. Att de här vyerna ska vi ha i helgen. Då tog det inte så jättelång tid så fick jag meddelande från en tysk instagrammare som ja, vi följer varann och följt varann i ett par år och haft lite kommunikation och så. De bor inte så långt härifrån. Och då skrev hon, då syns vi sen. Då hade de avtalat att träffas med några andra instagrammare som de har haft kontakt med ett tag då. Så det slutade med att vi tre, alla tre stod på rad här, så vi har haft lite sällskap och socialt umgänge i helgen också. Jag har fått prata lite tyska. Och Per inser att han förstår mycket mer tyska än han trodde. Ja. Vågar sig inte på att prata så mycket dock. Nej. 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 Ja. Ja, men det var trevligt. Ja, kul. Kul folk. Ja. Det var det. Kul sammanträffande faktiskt. Ja. Men de åkte hem. Ja, de åkte hem. Men de åkte hem i morse. Ja. Det är även okej för husvagnar att komma hit. Jag har stått en husvagn här i helgen. Och vi stod och funderade lite på den här skylten. Det står att man ska hålla 40 cm avstånd. Men det är till gräskanten som går bort längs här. Jag är på landet. Och här i hagen så går det ett gäng får, getter, ett gäng alpackor. Och sen finns det kycklingar och vad var det för? En kalkon och ja, lite fåglar i en annan inhägning där borta. Vi får se om vi... Ja, och här står en åsna. Den hade vi inte sett tidigare. Här på andra sidan hagen ligger en restaurang och den verkar även vara välbesökt av lokalbefolkningen. Vi var dit och åt igår. Det filmade vi lite så det kan vi klippa in här kanske. Klippmästaren. Yep. Det löser vi.
Vänta lägga. Ja, gärna. Sätt oss där borta då. Ja. Nu sitter vi på en av uteserveringen nere på restaurangen. Här är vin upp mot ställplatsen. Det ligger i tre terrasser. Vi står längst upp här någonstans. En veranda till där borta. Man går in och beställer öl och mat vid två olika ställen. Lite mera bord nere i trädgården där. Lite en lekplats. Då blev det en Texas schnitzel på mig. Jag har aldrig ätit en Texas schnitzel för. Det är bacon och barbecue sås på. Det ska bli spännande. Lite sallad till det. Och en hamburgare på Per. Den första på resan. Och det här var till en netta summa av 20 euro och 50 cent. Sen tog vi varsin Keller Beer, det de kostade 5,50. Man fick gå in och beställa i två olika kasser. Och drickan fick man med sig direkt och maten fick man hämta när de ropte upp ens nummer. Ja, smakligt måltid. Ja, tackar. Vi provar en. Smakligt måltid. Tackar. Och djurhagen sträcker sig hela vägen bort här. Hej. Linslys var det. Ja, de har öppet just nu i alla fall i receptionen, bara från 8 till 9:30. När man går in i lilla prånget på sidan här och registrerar sig när man kommer. Sen ska man, måste man gå hit på öppettiden den dag man åker för att betala. Så det ser ut som duschar och toalett och tvättmaskin hittade vi här också. En dusch och tvättmaskin kostar 2 euro och det säger man till om när man checkar ut. Så det går på förtroende. Här borta så finns det sopsortering. Men, kan man få vatten? Och här tömmer man sin toalett. Det lilla röret som sticker upp där. Och sköljer med slangen. Vatten kostar. Skölja latrin är gratis. Och här kan man tömma gråvatten. Ja, nu är vi nästan runt som ni kan se. Det var faktiskt, nu är det 10 oktober och det var frost i natt, så vi har använt täcke ett par nätter nu. Men på morgnarna då så blir det ju lite vattendroppar på täcket, så vi har låtit det hänga lite fult på bilen för att torka. Vi kommer använda det igen i natt. Här bakom vår husbil så finns den andra tömning- och fyllningsstationen. Gråvattentömning i marken. Toatömning i lilla baljan där. Och vatten på stolpen. Här kommer chefen. Ja,
Ja, det var en liten rundvandring på ställplatsen. Forellen. Forellenhof. Det har varit riktigt lugnt och skönt. Perfekt ställe att åka till när man behövde tvätta kläder. Mm. Ja, vi har haft, som sagt, det här har varit 9-10 oktober nu. Och ja, det är nästan nollgradigt på nätterna, men på dagen så är det shorts och t-shirt mitt i solen. Så det har varit underbart. Ja, det var det. Det var fint. Ja. Så en rogivande utsikt också. Ja. Det, jag tycker att sitta och titta över ängarna. Och ja, särskilt nu som lite husbilar också. Ja. Ja, lite hösttecken där, lite gula träd. Ja, det var bra. Ja. Ibland behöver man ha en sån här helg. Ja. Inte skena runt bland solur och borgar och kyrkor och allt vad det nu är. Ja. Nej, vi har inte skena runt. Vi har varit och tittat på det vi vill titta på. Ja. Man behöver ta det lite lugnt ibland också. Ja. Ja. Och så var det kul att träffa Instagram-vännerna. Ja. Ja. Det var kul. Ja. Fick man lära sig lite om tyska, vad tyskar anser om olika saker. Vanligt folk. Ja, så är det. Ja. Ja, nej, vi ska väl packa in i husbilen. Det börjar bli lite kyligt nu på kvällen. Detta att titta lite på YouTube kanske? Det är inte... Ja, jag tror att Norge spelar någon VM-kval också. Ja, det kan de göra. Ja, vi ska sätta oss in och mysa lite. Och sen drar vi vidare imorgon. Så får vi se vart vi landar nästa gång. Precis. Vi har ett par platser i kikaren. Ja, men det är hemligt. Ja. Ja. Om ni gillar den här videon så tryck på tummen upp. Lämna gärna en kommentar vad ni tyckte om stället. Har ni varit här eller kunde ni tänka er åka hit? Prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Ja. Mm. Så syns vi nästa gång. Ha fridesen. Hej då.